Hej och välkomna till Biosnack, ett litet extrainsatt avsnitt, för vi ska ju egentligen bara göra ett avsnitt i månaden. Men vi har varit och sett den nya Star Wars-filmen, så vi tänkte, varför inte prata om den när vi ändå har sett den? Alltså, jag måste säga, jag är så jävla mätt på Star Wars nu alltså. Jag vill faktiskt inte ha mer Star Wars på jävligt länge. Det är nog nu. Jag pallar inte mer. Jag måste säga att det här var nog den av de nya filmerna som jag gillat minst. Jag tror att det har 100% att göra med att jag faktiskt var liksom lite analytisk när jag kollade på den här gången. För det har inte varit med dem tidigare. Det har bara varit så här. Går det ut för två timmars underhållning och ingenting mer. Jag kände den förra filmen, den fick oförtjänt mycket skit för en del grejer som jag bara tyckte var typ löjliga att klaga på. Och det är typ det jag. Men själva filmen var mest medioker. Den var liksom inte så värdelös som vissa liksom påstår att den var. Typ bara, det här är den sämsta Star Wars-filmen som någonsin gjorts och blablabla. Men alltså denna, I don't know about denna alltså. Den förra, alltså jag funderar inte så mycket över plot holes och sådana grejer, för jag är inte liksom så insatt i Star Wars egentligen. Det känns verkligen som att det är en Disney-version eller nästan typ så här Marvel-version av Star Wars-filmerna liksom. Men den var ändå underhållande, typ. Och det var ungefär så långt jag tänkte när jag kollade på den. Den förra filmen, jag skulle säga att den är en solklar 5 av 10. Okej. Jag tyckte att den hade precis lika många dåliga aspekter som bra aspekter. De verkligen tog ut varandra. Den här tycker jag däremot att det lutar mer mot dåliga aspekter än bra aspekter. Jag försöker dra storyn. Vi kommer gå in på spoilers nu också så folk vet det. Vi kommer spoila typ allt, misstänker jag. Det börjar ju med att han, Kylo Ren, upptäcker att kejsaren från originalfilmerna inte alls har dött. Utan han är på en hemlig planet någonstans där det förra kriget tog slut, har jag för mig. Ja, det hade något sånt riktigt fanfiction-namn, typ så här Ex-Lex-Lexior eller någonting. Det är riktigt expanded universe-namn. Och där håller han på att bygga upp en gigantisk flotta. Han säger då att han vill ge den till Kylo Ren för att han ska liksom bli den nya kejsaren. Och samtidigt så håller de goda på med något som jag inte riktigt kommer ihåg. De slåss mot de onda och sånt. Och så går det inte bra och så blir det knasigt banter som inte alls är så kul mellan dem. Jag kommer inte ihåg så mycket av handlingen när jag såg den igår. Ja, samma här. Jag såg också den igår och det är jättemycket som jag bara typ tappat helt och hållet. En av dem som jag var och såg den med, hon somnade under slutscenen. Jag tror Macke gjorde detsamma. Han sov under sista halvtimmen typ. Det var bara så här sensory overload. Liksom så här, oh shit, laser åt alla håll. Och det är typ, man bara, ja, at some point så bara förlorade sitt värde typ. Vad ska man säga om mitten egentligen? För han får reda på att kejsaren är tillbaka. Och sen på något sätt så får de goda också reda på det. Och då blir ju uppdraget att vi måste hitta den här planeten och stoppa honom. Och sen är det det som händer. De flyger runt på olika planeter och letar efter ledtrådar. De följer något gammalt rymdskepp till en ökenplanet där de hittar en dolk med en hemlig inskription där det står var den här planeten finns. Och det visar sig att det är samma dolk som har använts för att döda huvudpersonen Rays föräldrar. Det är en så jävla ful grej med det också, typ så här, att de har liksom skapat en vad ska man säga, roadblock i storyn där, att C-3PO inte kan översätta, eller typ så här, inte, han är programmerad för att inte kunna översätta just det språket, bara för att oh shit, så ska vi dra ut på det här lite längre typ. Ja, men den kändes väldigt inklämd, alltså både inklämd och att när de väl raderade hans minnen. Och så bara började folk skämta lite om det. Och sen så var det ingen som brydde sig. Ja, jo. För de hade byggt upp det som att det skulle vara en sån stor känslosam scen. Och jag började känna bara, shit, alltså där är ändå ganska typ så här en stor grej. Att bara radera hans minne från ingen så här liksom. De gjorde bara liksom, fan vad knasigt. Nu minns han ingenting ju. Ja. Och typ han liksom hade den här biten innan han sa bara, nu ska jag säga, det här är sista gången jag tittar på mina vänner. Och man bara kände, fuck, det här är så här sad as fuck. Sen bara, shit vad knasigt, han minns inget. Ja, men det känns som att typ första halvan av filmen är liksom bara såna skämt hela tiden. Och det är inte till filmens fördel för det mesta. Det är ungefär som om hela Sagan om ringen hade varit bara så här knasiga scener mellan Gimli och Legolas. Det är ungefär så det känns. Där kände jag oftast när det kom ett skämt. De i så här biografen visste inte riktigt, ska vi skratta eller inte typ så här. Det var ett par skämt som typ ändå gick hem och som jag också kände var, ah, det var lite kul liksom. Men
de kunde klarat sig utan det. Jag tror att det är någon så här, alltså, don't quote me on this, men jag tror att det är någon riktigt så här Disney-grej ändå. Alltså. Vi måste göra detta kul för hela familjen, va? Typ så här, på ställen där det inte alls passar så ska det vara ett litet skämt för att det ska vara lättsamt och kul att kolla på. Men samtidigt så är storyn jättemörk. Precis. Sen å andra sidan, det är sånt som de har gjort i typ Harry Potter-filmerna väldigt mycket också till exempel. Men inte alls på samma skala. Där var det inte halva filmen liksom. Nej, precis. Jag tycker filmen är som bäst när den tar sig på som mest allvar. När det liksom inte skämtar om allt hela tiden liksom. Precis, och det är kanske någonting som hade varit andra filmers svaghet. Att de tar sig själva på för stort allvar. Men i det här fallet så kunde den här nu ta sig lite mer på allvar. Ganska mycket mer. För jag menar, vissa skämt hade kanske funkat om det var en sån grej som kom var tionde minut och inte varje minut. Det kom liksom i så här bursts, alltså att det var så här, tre skämt på rakan här liksom, och hur? Mitt i en dramatisk scen också, liksom. Jag vet inte, det blir inte så kul typ. För det känns liksom inte som grejer som är naturliga för karaktärerna. Det känns verkligen som att det är liksom skrivet. Ja, jo. Och alltså, jag kände att det var mer i denna filmen än den förra. Och alltså, det är kanske bara att jag inte minns den förra riktigt. Men det var mer sånt i den här filmen. Och det var mer styltiga replikskiften i denna. Alltså typ så här, när de skulle ta sig från ett ställe till ett annat så var det som bara, oh shit, nu måste vi hit. Det var värsta så här typ takorona-anledningar till varför de skulle ta sig till olika ställen. Det var en grej som jag kände överlag, att det var klippt väldigt hastigt ibland. De gick från en scen bara, oh nu ska vi till den här viktiga dialogen mellan två karaktärer. Och sen, oh nu blir de fångade direkt. Och så bara, chop, chop, chop. Så liksom. De letar efter den här planeten. De, ja vad gör de egentligen? De hittar en vägvisarpyramid. Som då är det enda sättet att ta sig till den här Sith-planeten där kejsaren då finns. Och de hittar den i den kraschade dödsstjärnan, såklart. För det måste ju vara 10 000 callbacks till originalet, va? Så att folk inte bara klagar på storyn. Ja, innan dess hade jag ju somnat, men när jag såg att bara shit, nu är dödsstjärnan med, ja. Och jag spör upp ögonen lite. Med den så tar de sig helt enkelt till den planeten på något sätt och hittar kejsaren som är mäktigare än någonsin och besegrar honom och sen är det slut. Och sen dör Kylo Ren. Han offrar sitt liv för att rädda Rey, typ. De första 5-10 minuterna känns som ett montage över det som skulle ha varit den andra filmen om det var J.J. Abrams som gjorde den. Alltså det känns som att det finns så otroligt mycket där som hade kunnat byggas upp så mycket snyggare. Och inte bara slängas in så bara att, åh, visst jag, kejsaren är tillbaka nu. Ja, alltså för den andra filmen i den här trilogin, alltså den känns väldigt ofokuserad. Det är nog det som jag gillade minst med den. Att den verkligen typ så här, åh, nu är vi här och hoppsan, nu hamnar vi där på den planeten. Och det är liksom inte riktigt, inget som liksom så här knyter samman det. Det kanske är det som de har försökt att lindra nu. Alltså genom att liksom så här försöka att knyta ihop vissa av de grejerna som var lite otydliga tidigare. Men jag vet inte fan om de riktigt lyckades med det. Alltså det jag tänker mest är den här grejen med att kejsaren är tillbaka. Det har väl inte överhuvudtaget nämnts tidigare. För jag kommer inte ihåg någonting om det. Det är en sån grej de hade behövt bygga upp ganska mycket mer i de tidigare filmerna. Kanske till och med att den förra filmen slutade med att de fick veta att han fanns. Mm, jag hade något minne, men det kanske är typ så här, kan ha läst det någonstans eller... Det var i alla fall inte tydligt etablerat. Verkligen inte. För att det liksom kom som en enda lång infodump i början av avsnittet liksom. De droppade så mycket exposition på en gång. Och det är sällan bra att göra det. Man är ju ändå van vid alla de här title crawl-grejerna. Att det kommer vara mycket exposition. Det är man liksom okej med. Men sen är det ju liksom... Det är nästan som att de hade en title crawl som var 10 minuter lång. Och så tänkte de, nej, det här är alldeles för långt. Och så bara gjorde de om det till ett montage. Skriv ihop repliker av det som skulle stått där istället liksom. Jo men typ. För allting där gick så himla fort. Det var verkligen som att det var en recap av den andra filmen. Fast det var inte det som hade hänt i den andra filmen. Recap av någonting som vi inte har sett. Ja, typ. Ja men typ. Bara det att han liksom upptäcker att kejsaren finns hade kunnat vara en väldigt intressant och spännande storytråd liksom. Men här liksom avverkas det på 5 minuter. Ja, jo, det är verkligen det första som händer typ. Ja. När de var förbi den biten, alltså när allt det där, den här expositionen bara dumpats på en, så kände jag att efter det så var inte det ett problem längre. När de väl hade dumpat det så hade, då var det dumpat och klart va. Sen så skötte de ändå exposition och typ så här plot points, den typen av saker relativt snyggt. Men det var verkligen början där så kände man, nej det här var för mycket grabbar. Ja, de kunde gjort en halv film av bara det, typ. Ja. Yeah. Det känns i mångt och mycket att båda de här två senaste filmerna nu
att manuset verkligen har varit, de har fått skynda sig igenom den processen alltså. Och att det nu hade behövt gå igenom några rewrites till alltså innan de börjar filma det. Men sen är det det också att de har, om man kollar på den första trilogin, där är ju ganska mycket längre mellan varje film. Ska vi bara kolla exakt hur långt det är mellan dem så att jag inte sitter här och säger något helt korkat. Den första Star Wars-filmen kom 77. Det behöver jag nästan inte googla. Empire Strikes Back kom ut 80. Så där är ändå ett år till i alla fall. Precis, där är 3 år. Och då har de inte gjort en massa spin-off-grejer däremellan som de har lagt tid på också. Så redan där har de gjort ett misstag att liksom så här sätta de här filmerna så tajt tillsammans. Jag tror att hade de gett till exempel den förra filmen kanske något år till innan de släppte den, så hade den kunnat säkert bli skitbra. De hade kunnat arbeta ut de här bristerna som den filmen faktiskt har. Som jag sa tidigare, det är verkligen så här 50-50 brister och bra grejer. Det känns så jävla synd bara. Att de bara kastat ut de här filmerna nu för att där kommer tjäna pengar. Typ. Jag tror att det hade kunnat tjäna ännu mer pengar om det nu är det de är ute efter, va? Om till exempel den andra filmen hade getts lite mer tid och var ännu bättre. Det hade bara byggts en ännu större hype kring alltihopa. Men nu har det blivit en sån, det har blivit en slagsida på hela franchisen på något sätt. Typ. Nej, för det är väl till och med så att de har tjänat mycket mindre än de trodde. De går fortfarande plus på dem liksom. Men det är inte så mycket som de trodde. Nej, det är nog mycket för att de inte gav det tillräckligt mycket tid. Jag kände typ såhär, när jag såg den här jävla Han Solo-filmen till exempel. Den kände jag, den kunde ni skippat. Ni kunde bara lagt mer fokus på de andra filmerna. Och jag kände också att många av dem, alltså om man tänker typ så här karaktärerna som var med i tvåan. Och som nu är med i denna. Typ såhär, som var nya karaktärer i den. De fick nästan inget syfte nu. Om man tänker hon som var ish Finns love interest, inte riktigt. Hon var ju med i denna också. Men hon syntes till det då. Precis, hon gjorde typ ingenting liksom. Många av de karaktärerna blev nästan liksom bortkastade. För att de gjorde ingenting här. Och de gjorde egentligen inte jättemycket i andra filmen heller. Vad gjorde Finn som tillförde något i denna film? Han var ju med under typ så här slutstriden och jag vet inte, slängde lite, eller det var ju hon, den andra som slängde bomberna, så han gjorde typ inget. Nej, alltså han borde ha dött i den förra. Ja. Han borde ha offrat sig som han tänkte. Han borde ha fått något avslut redan där liksom. Det är generellt en grej som jag kände under den här filmen att på så många ställen så borde karaktärer ha dött. Men jag tycker att Chewbacca borde ha dött under den scenen. Fast han kanske borde ha gjort den scenen lite bättre, jag vet inte. Den scenen störde mig ganska mycket på. Det var verkligen typ så här från ingenstans helt plötsligt bara, var är Chewbacca någonstans? Han är borta! Och sen så bara klipper de till honom i så här, han är fängslad typ. Man bara, alltså herregud. Ja, men det var så jävla fult. Ja, vad gick han iväg och gjorde ens? Hade han dött så hade det varit jävligt snöpligt. Men han borde ändå ha dött någonstans där. De kan ju inte ta död på sådana karaktärer som fansen älskar, va? De hade ju... Nej, de kan ju inte döda Han Solo och Leia och Luke och alla de som man gillar liksom. Det går ju inte. Precis. Det var ju också så att de ish tog död på 2 ganska stora karaktärer. Både Chewbacca och C-3PO. Tog de ju typ dö på. Men sen så var det bara, aha, jinx, det gjorde vi inte. Jag kände när den här typ skeppet sprängdes, jag bara, shit, Chewbacca är död. Då kände jag ändå bara, oh fuck, they fucking went there alltså. Och sen så var det bara, när de klippte till, det var typ scenen efter nästan. Bara, nej förresten, han lever fortfarande. Då kände jag bara, fuck you, ni tappade mig där alltså. Det var bara Leia och Kylo Ren av typ såhär, de huvudkaraktärerna som dog, eller var det någon mer? Nej, jag tror bara det var dem. Och Leia var väl antagligen för att skådespelaren dog. Det gick liksom inte att göra på något annat sätt. Det fyllde ju ett syfte i historien också. Men det var ju verkligen, hur ska vi lösa detta, kändes det lite som också. På tal om Carrie Fisher och Leia. Det märktes ju i vissa scener att de hade lagt in henne digitalt efteråt. På vissa ställen var det dock svårt att avgöra vilket det var. Vilket ändå är typ så här, där ska man ändå ge dem en del credit att de liksom lyckades göra en tveksam över det. Det var dock en bit i slutet där man fick se typ så här en ung Luke Skywalker och en ung Leia. Och fy fan vad det så vidrigt ut. Det var verkligen så här tv-spelsgrafik. Det känns bara, oh shit, är det här en trailer för nya Star Wars Battlefront eller vad? Vad fan är detta? Leia scener i övrigt skötte de bra tyckte jag. De hade antagligen lagt mycket mer vikt vid det just för att
hon dog så nyligen. Och att liksom så här, folk skulle verkligen scrutinize den biten extra hårt. Så det skötte de ändå bra, skulle jag säga. Den värsta syndaren, va, i det, bland de scenerna där folk borde ha dött, det är nog den under slutstriden. När kejsaren skickar upp en sån här gigantisk elstöt över hela himlen, typ. Och typ ingen dör. Ja, där borde alla ha dött. Det får noll påverkan. Det är liksom... Det borde liksom ha sprängt varenda skepp. Ja, eller typ så, för det enda som händer är typ att deras skepp typ så här fuckar ur. Typ bara, oh shit, navigationssystemet funkar inte. Nej, men du får typ så här miljarder volt i dig just nu typ. Precis, bara döda alla dem. Jag menar, ingen där var väl ändå viktig, egentligen. Nej, eller Poe kanske. Ja. Yeah. Men han är samtidigt typ så här, precis som Finn, han hade också kunnat, de hade kunnat döda de karaktärerna. Jag tänker ändå att, alltså typ så här, om man kollar på scenen som kom efter hela slutstriden, scenen när alla återförenas och typ så här, oh shit, vi klarade oss. De ville nog väldigt gärna ha den scenen. Jag känner att den scenen, den funkade ändå. Jag kände att den var ändå nice liksom. Men att den var inte riktigt förtjänad, om det makes sense. Nej, verkligen inte. Den scenen hade funkat precis som den är nu, om resten av filmen innan dess hade varit bättre uppbyggd. Ja. Yeah. Men det var också så att det var mycket, massa karaktärer som var jätteglada över att se varandra. Jag kommer inte ihåg majoriteten av dem. Bara, ja, hon var ju med någonstans. Ja, just det. Han, vad heter han? Mary eller Pippin? Ja, han som introducerades här. I denna filmen. Han var ju en så viktig karaktär. Ja, men han var verkligen så. Han hade två repliker och nu var det liksom det. Vad fan gjorde han där ens? Ja, varför skulle han vara med? Nej, för jag tycker ändå, jag menar, den är ju snygg. Och den är liksom för det mesta välklippt. Och det, alltså pacingen är lite off ibland. Eller ganska ofta faktiskt, till början särskilt. Men sen i vissa scener så funkar det skitbra. Så jag menar, det är inte en rakt igenom dålig film. Den är liksom kompetent producerad. Men manuset känns som att det är mycket där det fallerar. Alltså, jag tror att en del av vad som kan ha gjort att den här filmen blev som den blev är nog att de bytte regissör i mitten. Ja, antagligen. Att J.J. Abrams inte gjorde alla tre filmerna. För jag tycker ändå Force Awakens, jag har sett den två gånger nu, och jag kände ändå att den var jävligt nice. Visst, det är ju typ fyran igen, bla bla bla. Vi har hört det argumentet hur många gånger som helst. Men jag klagar fan inte på att få fyran igen. För att det är en jävligt nice film. Men sen har det verkligen gone off the deep end typ. När jag såg den första, alltså den första och den nya, så jag tänkte verkligen på det att det är ungefär samma story en gång till. Men jag vet inte, det var ändå okej. För det kändes som att de tog in en liknande story, men skulle göra en liten ny spin på det. De tog in många gamla karaktärer som var liksom fanfavoriter. Och det kändes som att det skulle liksom vara där de överlämnade stafettpinnen till en ny generation typ. Och sen skulle de inte ha en så stor roll senare. Men de är ju med sen i alla de andra tre filmerna och har en jättestor roll. Och jag tror att det hade nästan blivit bättre om den i alla fall hade spelat en mycket mindre roll, de gamla karaktärerna. Jo, för jag kände ändå att de här nya karaktärerna som de introducerade, Rey, Finn, Poe, alla de här, de hade ändå potential att växa och bli någonting väldigt bra. Det har de ju delvis gjort, men kanske inte till en grad som de hade kunnat göra om de getts mer utrymme än vad de har fått. För det blir så många så här cameos hela tiden. Och de flesta är liksom bara... Alltså de är inte helt onödiga för storyn. Men det kunde lika gärna vara en ny karaktär som de liksom byggt upp istället. Det är väldigt mycket fanservice. Och samtidigt så blir ju många fans arga för att de sabbar andra grejer i storyn liksom. Att saker och ting inte hänger ihop. Ja, alltså där känner jag... Alltså, när det kommer till hela den här Star Wars-loren, alla de grejerna. Förr i tiden så brydde jag mig ganska mycket om det. Men alltså jag bryr mig verkligen inte längre. Och hela typ så här, den här debatten som var kring den förra filmen gjorde att jag bara tappade intresset för Star Wars helt och hållet. Alltså. Jag bara kände, jag vill inte höra ett ord till om Star Wars. Jag är så jävla trött på att höra om det. Nej, jag har aldrig varit ett så stort Star Wars-fan egentligen. Jag har sett filmerna en gång var, tror jag. Och de är bra. De gamla är bättre än den nya eller den prequel-trilogin. Men alltså, jag har sett några såna här arga fan-videor, va, som säger att det här är ett brott mot mänskligheten, det de gjorde i de nya filmerna. Jag håller inte alls med om att det är så totalsabbat, men jag kan liksom se poängen i mycket av kritiken. Liksom. När jag gick in i denna filmen så försökte jag ändå vara lite mer analytisk just för att vi skulle göra en seriös recension av det.
Och bara det, för mig som liksom inte är så insatt, räckte för att man skulle börja se massa luckor i hur det är uppbyggt, typ. En grej som jag tänkte på, det är att särskilt den här filmen, men även de andra, de tidigare lite grann, känns som att de gör ungefär samma story igen. Men nu ska det vara 1000 gånger fetare. Och det förtar lite av de, alltså tyngden i de gamla, som egentligen är bättre filmer. Ja, alltså där känner jag dock att typ så här, de gamla filmerna, de är bra, typ så här, don't get me fucking wrong. Men kollar man på dem igen, alltså de är rätt kassa också. Alltså det finns en del grejer med dem som är så jävla dumma. Det är jättemycket cheesy skådespel, jättemycket typ så här, mycket som bara liksom inte är skött så snyggt, om man säger så liksom. Sen, jag älskar fortfarande de filmerna, och det är typ, jag tror att det har mycket att göra med just att jag har en sån typ starkt nostalgisk band till de filmerna. Att jag typ kollar på dem när jag var liten och kollar på dem om och om och om igen. Jag verkligen älskar de filmerna. Men typ så här, försöker man kolla bara lite grann kritiskt på dem, så är liksom, där finns bitar som verkligen inte håller längre liksom. Jag tror att folk vill inte riktigt se det, utan de har liksom fått de här gamla filmerna har fått den här legendstatusen, att det går inte att röra dessa liksom. Det gör ju liksom att vad som helst som kommer ut efter det går ju inte att mäta sig med det liksom. Oavsett hur bra de här nya filmerna är, så hade det nog ändå fortfarande liksom, de hade kunnat vara perfekta, men folk hade fortfarande tyckt att de gamla var bättre. Jo, det tror jag definitivt. Det som jag mer tänkte på, det är liksom att grejer som att det finns en okänd planet med 1000 slagskepp där var och en kan förgöra hela planeter. Dels krävdes det liksom inte ett helt imperium förra gången för att bygga en enda dödsstjärna. Och det här gick att göra i hemlighet, att ingen märkte det. Det hade ju krävt lika mycket resurser den här gången. Men du såg väl hur många sådana här SIF-munkar eller vad fan det var som stod på de här läktarna. Fattar vad de har fått jobba hårt för att bygga, ja, de skeppen. Precis. Jag menar sådana grejer liksom. Visst, det kanske såg ballt ut. Eller det gjorde det. Men om det nu ska vara liksom en liten spillra av det gamla imperiet som byggt upp allt detta. På värdet 30 år. Eller 40, 50. Även det är liksom alldeles för lite tid. Nej, just den aspekten håller inte riktigt. Jag menar, jag tyckte slutet var... Det var fan på gränsen till cheesy alltså. För det var så mycket med kejsaren som var så överdrivet typ. Han kändes mest som bara en gimmick genom hela filmen alltså. Ja, jo. Alltså, jag tyckte ändå de höll sig borta från att det blev för cheesy. Men det fanns ju aspekter av det som var cheesy definitivt. Och typ så här, hela den här biten när han säger typ att bara varenda Sif typ så här går igenom mig, när han typ så här får ett blixtar mot Rey och sen så kontrar hon med bara och varenda Jedi går igenom mig, och man bara, ja, det där var cheesy as fuck alltså. Den repliken hade kunnat vara episk om det var lite snyggare uppbyggt, men nu var det som att vi dumpar all info om att kejsaren, han har ju alla Sithernas makt i sig och sånt, så de förklarar allting snabbt och sen bara slänger de på den repliken direkt efter det. Det är ofta så med typ payoffs i filmer att uppbyggnaden till dem nästan är viktigare än det som faktiskt händer. Om uppbyggnaden till det som händer inte funkar, så funkar inte heller själva payoffen. Det blir väl lite så här. En grej som jag störde mig på, som var mot slutet av filmen, som verkligen befläckade stora delar av slutstriden och alltihopa, var typ att innan de skulle dit till den här planeten som då ingen visste var de var, man behövde ha den här pyramiden eller vad fan det var för att hitta dit. Och då ska de ha någon så här briefing innan de ska åka dit och besegra, alltså kejsaren. Och där snackar de om att typ så här, de har några torn som typ så här, som styr alltihopa. Och då är den stora frågan, hur vet de det när det är en planet som ingen ens vet var den är någonstans? Mm, bra poäng. De har jättemycket så här intel om hur den här planeten är och var de här tornen finns någonstans. Men hur? Hur kan de ha det? Ja, vi vet ju var de här tornen ligger. Men planeten som tornen är på, ingen aning. Alltså, vad fan är det? Riktigt fult. Och det är liksom precis när de hör talas om, typ så här, när Rey har den här pyramiden och är på väg dit. Så är det bara, oh shit, Rey har Lukes gamla X-Wing. Vi kan följa den för att hitta planeten. Så då vet de inte ens var den är. Nej. Det gjorde så att jag bara störde mig ännu mer på slutet. När jag liksom satt och tänkte, den där masten, borde de inte veta var den är någonstans? Och framförallt tror jag att det hade blivit en intressanta film om framförallt Rey hade känts som att hon övervägde att faktiskt ta hans gåva. Att liksom faktiskt ta över den här flottan. Att det fanns någon slags dramatik kring det.
Nej, men jag tror de försökte göra det lite grann. Som typ så här, när hon då hittade den här pyramiden, att typ så här, någon ond version av henne kom och bara typ så här, började slåss mot henne eller vad fan det var. Att liksom det skulle symbolisera konflikten inom henne. Det var ju verkligen bara det. Det känns helt enkelt som att hon kommer aldrig ens överväga det. Det visste man ju hela tiden. Ja, precis. Att det inte skulle hända. Det känns som att hela den storyn är bara missad potential. Alltså. Definitivt. Jag tror ändå att mycket är nog egentligen den andra filmens fel. För jag tyckte många av de här grejerna blev etablerade bra i den första. Och det kändes överlag som att de hade lagt mycket mer tanke på den första filmen än på båda de här andra filmerna som har kommit sen. Det kanske har varit lite tajt med tid för att få ihop manus och hitta regissör. För jag tror de bytte regissör ett par gånger till andra filmen. Och sådana grejer. Och att det har liksom skadat båda de här två filmerna väldigt mycket. Nej, för det är ju verkligen en filmserie där man måste ha en tydligt uttänkt plan redan från början för hela trilogin för att det ska funka. Och det känns inte som att de har haft. Nej, precis. Utan de har hankat sig fram lite grann. Det är det, när man ska skriva den här typen av stories, typ så här sci-fi stories överlag, så är det liksom att man måste tänka väldigt mycket på hur man sköter så här worldbuilding och hur saker hänger ihop. Vilka lagar som finns i typ så här, hur kraften fungerar till exempel och den typen av saker. Och hålla sig till de begränsningarna när man väl har etablerat dem liksom. Precis, och det känns som att de inte riktigt har tänkt så mycket på sådana grejer. Och det har i sin tur gjort så att jag inte bryr mig om sådana saker lika mycket längre. Jag känner bara typ så här, det är inte lönt att bry sig om det för att det verkar inte som att de gör det heller riktigt. När man då börjar liksom gå in och nitpicka sådana grejer, typ så här att så här funkar ju inte kraften och sådana saker. Det är typ så här, det känns nästan lönlöst att göra det typ. Sånt kan jag ändå tycka generellt, jag har inte så full koll på Star Wars som sagt. Men det är liksom en fullt rimlig kritik att skaparna liksom bryter mot sina egna regler bara för att liksom skapa tillfälliga, häftiga scener eller sånt. Jo. Jag tycker också att det är legitimt att kritisera det, men det finns så mycket Star Wars nu. Alltså det finns alla de här expanded universe, alla typ så här, allt möjligt liksom, att det är svårt för en person att ha koll på allt. Där finns så många saker i typ massa olika Star Wars grejer som säger emot varandra. Att typ så här ens försöka ha koll på det är liksom en huvudvärk som få vill ta på sig. Men då kan man ju tycka att de borde ha liksom ett litet team som gör bara det. Alltså under produktionen typ. Under manuskrivandet. När de har en sån här mångmiljon budget liksom. De borde ha råd med några som håller koll på de bitarna. Jo. Och alltså det är ju det. Där är ju alltid några så här superfans. Jag skulle inte klassa mig själv som ett sånt där superfan av Star Wars som typ så har koll på varenda liten detalj. Det är mer bara att jag gillar Star Wars och har koll på en del saker liksom. Men jag tror att en hel del av de här superfansen, de har nog mycket svårare att uppskatta typ allting som har med Star Wars att göra, för att det måste liksom hålla sig till de här reglerna så tight typ. De som har koll på dem, det kan nog förstöra mycket utav både filmerna och spelen och allting liksom, om man vet för mycket. Om det make sense. Det beror lite på vilken typ av regelbrott man gör liksom. För vissa grejer, ibland måste man ju bryta, eller kanske inte bryta mot tidigare regler, men alltså bygga vidare på dem liksom, för att kunna röra sig framåt överhuvudtaget. Men det är en helt annan grej än att ta något som varit etablerat sen tidigare och bara skita i det för att göra en ballare stridsscen typ. Det är sådana grejer som oftast är mer legitimt att störa sig på när de bryter mot regler som är väldigt hårt etablerade. Alltså det finns ju de som stör sig på när de etablerar nya saker. Typ så här att, det här har inte jag hört talas om innan. Det här kunde man väl inte göra? Och sen så typ så här, bara jo det här, man kan väl lägga till nya saker liksom. Det är liksom inget fel på att vara den typen av superfan heller. Men jag tror att det kan nog skälpa de här filmerna en hel del när man är ett sånt fan liksom. Och det är ju svårt att göra en film som verkligen den typen av fans kommer att uppskatta. När det är så långt efteråt och det är ett helt nytt team som gör det. Och det är klart att när man gör en sån film så måste man ju ta hänsyn till fansen och tidigare etablerade stories och regler i det här universumet. Men man borde ju ändå som fan, när man märker att skaparna gör en bra ansats, ändå ha ge dem lite leeway, va? För det kan inte bli så perfekt som det är i ditt huvud liksom. Man får ändå vara realistisk liksom. För jag tror ändå att alla har liksom en bild av Star Wars innan, hur det ska vara, hur det ska kännas. Den bilden är nog slightly olika för alla. Och det gäller ju även för den som har regisserat de här filmerna.
den kanske har en annan syn på Star Wars än vad vi tittare har liksom. Och då kommer det ju såklart återspeglas i själva filmen. Och det är alltid svårt med sådana saker, typ så här, hur man ska göra tolkningar av en story eller en franchise. Det är ett jävla minfält. Så att de ens lyckats göra de här filmerna utan att få, eller de har ju fått en hel del hat, men typ så här, att inte liksom blivit mördade på gatan är ju ändå en, det ska de ha en eloge för, va? En grej som jag gillade, det var den allra sista scenen där hon gräver ner lasersvärden. Det var ändå ett ganska snyggt avslut. Alltså rent symboliskt liksom, att nu är det dött och begravet på riktigt. Precis, och jag gillar ändå den här grejen också med, alltså det var ju lite dumt att det bara kom en random person förbi och typ så här: vem är du? Här har inte varit någon på jättelänge. Jag går förbi här varje dag så kollar så att det inte är någon här. Men det har inte varit någon. Och att hon då liksom så här, istället för att säga sitt riktiga namn, Palpatine, så säger hon då Skywalker och säger det bara på med stråkarna därefter. Eller whatever, så här. Och det är, ja, det var väl snyggt. Jag menar, just den biten känner jag var lite cheesy. Ja, alltså jag tyckte dock att den var cheesy på ett sätt som jag ändå gillade. Ja, jag förtjänar, det är också en sån grej som hade antagligen funkat precis som det är. Om det varit lite bättre tidigare. Liksom, då hade det känts förtjänt. Men det gjorde det inte riktigt. Det var ändå ganska snyggt utseende, får man säga. En positiv grej i alla fall. Ja, det var en positiv. Alltså, där finns ju fler positiva grejer också. Och speciellt som vi har nämnt tidigare, typ så här, hur den är filmad, alla effekter, alla sådana saker är ju typ, alltså, riktigt, riktigt bra. Men substansen är det som är, eller det är inte så mycket substans ibland. Det är det som ofta blir problemet med sådana här effektsfilmer, eller vad man ska kalla dem för. Många sådana Marvel-grejer och sådana också. Att manuset är det som blir bristande, utan de tänker liksom mest på vilka coola effekter, vilka stridsscener ska vi ha liksom, och sådana saker. Och sen så tänker de inte riktigt lika mycket på att storyn ska vara tight, och då blir liksom själva filmen bristande. För att jag kommer i alla fall inte dit för att se en massa effekter, utan jag kommer dit för att se en story med bra effekter till. Det är därför jag ofta ändå föredrar att kolla på många sådana här, du vet, weird indie-filmer. För att de brukar lägga mer fokus på manus, just för att de inte har så många resurser att göra effekter med. Det är kanske lite pretentiöst att säga det, men typ så här, jag tycker ändå att när det kommer till stories och sådana saker, så är det oftare den typen av filmer som ror hem ett bra manus. Då måste man är tvungen att göra det till sin styrka. Man har ju liksom inget annat val. Och det blir en helt annan press då när man inte kan lägga 100 miljoner på ett effektteam liksom. Man kan inte luta sig på effekterna liksom. Det finns många storfilmer också som har skitbra stories. Och tvärtom många indiefilmer som har pissdåliga, tråkiga stories liksom. Precis, det ska man inte typ så här sticka under stol med, va? Det är mer en personlig preferens kanske. Där kan jag känna också att om en sån här storfilm har en bra story, jävlar vad den liksom lyfts av det. Då blir även effekterna mer kraftfulla och typ har en större impact på en liksom. Om även det runt omkring funkar bra. Ska vi betygsätta den? Jag sa ju tidigare att den förra filmen skulle jag ge 5 av 10. Och att den här är slightly sämre. Ja. Jag menar verkligen slightly då. För alltså typ så här, jag vill inte ge den 4 av 10. Jag tycker att det är lite för harsh. Jag ger nog denna 5 av 10 också. Men det är typ så här, tänk på att det är slightly under 5 av 10. 5 minus av 10. Precis, 5 minus av 10 på den. Vad känner du? Jag vet inte riktigt alltså. Ja, men 5 eller 6. 6 känns lite för högt nästan. 5 lite för hårt mot de bra bitarna. Jag vet inte. Den förra filmen gav jag en 5 också. Den förra vi kollade på. Jag menar, jag fick ut mer av denna tror jag. Jag känner nog ändå tvärtom. Det känns ridiculous att säga att jag fick ut mer av fucking Peter Jöback under julfilmen än vad jag fick ut av Star Wars. Men jag fick faktiskt ut mer av den filmen än vad jag känner att jag fick ut av denna. Och det har nog mest att göra med att den hade ett slightly starkare manus. De har lagt bara pyttelite mer tanke, typ. Det manuset tycker jag egentligen är mycket tråkigare än Star Wars-manusen. Men det är mer genomarbetat, faktiskt. Ja, ju precis. Det är ju inte den här typen av heightened story som Star Wars är. Men det är liksom, de har tänkt på att alla bitarna ska funka tillsammans.
på ett annat sätt än vad de har gjort här. Utan här blir det bara ett sånt jävla, vi ska ha de största grejerna och det ska vara typ så här rymdstrider och det ska vara, alltså det är liksom, de har bara tänkt på den biten mest. Och storyn har sen liksom fått komma i andra hand, känns det som. De kanske har tänkt jättemycket på det och då är det bara extra sad att det inte funkade. Det kanske liksom låter konstigt att man ger Jag kommer hem igen till jul 7 av 10, eller fan, det var det jag gav dem, va? Ja. Och Star Wars 5 av 10. Men det är två väldigt olika typer av filmer, och när man liksom, vad ska man säga, på den skalan som man kan bedöma de filmerna och de förväntningarna man har på dem, de förutsättningarna som de filmerna har, det blir liksom två helt olika skalor på något sätt liksom. Man får ofta bedöma det efter, alltså, först vad den film försöker göra och sen hur bra den lyckas med den försöker göra. Och den förra filmen, den Jag kommer hem igen till jul, lyckades bättre. Fast även den hade också en del brister. Star Wars-filmen känns som att den misslyckas ännu mer. Men samtidigt så är det liksom en film som jag generellt blir mer underhållen av än Jag kommer hem igen till jul. Så det är liksom, den har värre brister, men det är en roligare film ändå. Eller en mer underhållande film ändå liksom. Ja, jag förstår vad du menar. Och det är lite där jag också känner typ att det kanske låter konstigt att liksom ge den typen av betyg. Men det är liksom att man bedömer dem lite på olika sätt. Jag ger en 5. Det får bli så. Det känns lite för generöst nästan med en 6. Ja, jag känner det också. Ja, men det är lite som den förra filmen, att det är typ så här. Det är nästan precis lika mycket grejer som inte funkar som funkar. Denna känns som den värsta. Det är nog mest för att jag faktiskt satt och försökte vara analytisk. Det har inte varit tidigare. För jag är ändå ganska bra på att bara stänga av det med vissa filmer. Typ som alla Marvel-filmerna. Hade man suttit och varit analytisk med dem hade man ju hittat 1000 fel där också. Men där är det som, ens förväntning är att det ska vara 2 timmar popcornfilm och det är det. Lyckas den med det, då får det en bra Marvel-film liksom. Det var allt för idag. Vi ses i nästa avsnitt. Vill ni vara med och välja ut filmen vi ska kolla på så kan ni spana in vår Patreon-sida där man kan rösta fram om man är Patreon-sponsor. Så att vi ses. Hej då! Hej då!